Jag ska göra ett måntest nu. Ska jag filma månen med min kamera. Och man zoomar in den så här. Det ser väl rätt så bra ut. Man zoomar lite till så försvinner den nästan ur bild. Nu kör jag tillbaka lite grann så. När det är nymåne som det är nu, då säger min väderkarta att det ska bli klart och kallt. Och det faktiskt känns lite kallare just nu.